Ja, vi fortsätter här. Det var väl var det fjärde bibelstället här som talar om att när man blir döpt i den helige ande kommer över, så talar man i tungor. Vi ska titta på ett ytterligare bibelställe. Och det är Apostlagärningarna 9:17. Det är jätteintressant. Apostlagärningarna 9:17. Det handlar om Paulus omvändelse. Vi ska se här, vi har läst 1, 2, 3, 4 bibelord om att när den helige ande kommer över människor så talar de i tungor. Och nu ska vi då läsa från Apostlagärningarna 9:17. Det är ju så här att på de här ställena som vi nu har läst, så står det direkt i texten, de här fyra ställena, direkt i texten att när de tog emot den helige ande, när den helige ande föll över dem, så talade de också i tungor. Ibland så står det inte det direkt i anslutning till texten, men i sammanhanget av Bibelns undervisning och i sammanhanget så ser vi att, att det var så när de tog emot den helige ande, så talar de också i tungor. Och vi ska se ett bibelställe som tyder på detta, som visar detta, som styrker detta. I Apostlagärningarna 9:17 läser du då. Och då handlar det om Paulus omvändelse. Han heter ju Saulus, eller Saul innan. Och då står det så här. Apostlagärningarna 9:17. Och Ananias gick iväg och kom in i huset. Och han lade sina händer på honom och sa: broder Saul, jag tycker det är så fint. Broder Saul. Han tog till honom i sitt hjärta. Saul hade ju förföljt de kristna och röstat för att de skulle dödas. Men nu hade han själv mött Jesus. Så säger Ananias: broder Saul, jag tycker det är så fint. Och han säger så här: broder Saul, Herren Jesus som visar sig för dig på vägen när du kom, har sänt mig för att du ska få din syn tillbaka. Alltså han blev blind då han mötte Jesus dig på Damaskusvägen. Och få din syn tillbaka och bli uppfylld av den helige ande. Och genast var det som om fjäll föll från hans ögon. Och han fick sin syn tillbaka omedelbart. Och han stod upp och lät döpa sig. Här blev alltså Paulus frälst, helad och han lät döpa sig. Och det här, i det här sammanhanget så ser vi inte någonting om att Paulus talar i tungor. Men nu är den här regeln, man får inte rycka loss bibelord och säga ja, men här står det att han talar i tungor och därför talar han inte i tungor. Nej, men det ser vi på ett annat ställe i Bibeln att Paulus talade väldigt mycket i tungor. Och då ska vi leta upp det här, vad det kan vara någonstans. Det står här. Och det är något som Paulus skriver i första Korintierbrevet kapitel 14 och vers 18. Jag tackar min Gud att jag talar mer i tungor än i alla. Så att han talar i tungor så det stod härliga till. Så när Paulus blev döpt i den helige ande, uppfylld av den helige ande, så talade han i tungor. Han talade i tungor mer än alla, alltså. Det han bara talade i tungor så det stod härliga till. Så vi ser Bibeln visar detta klart och tydligt. När man blir döpt i den helige ande, eller fylld av den helige ande, eller när den helige ande kommer över en, olika namn på det här, när man tar emot den helige ande, då talar man också i tungor. Väldigt tydligt lär Bibeln oss detta. Nu ska vi se vad händer där nu. Ja, vi tar vignetten så länge.